Ja, ära kära vänner. Det är fantastiskt. Vilka tider. Jag är lite ensam idag. Men det hankar sig nog fram. Ja. Ja folkbildningar, ja. optik, bilden. Den allmänna medvetna medvetenheten. Känslogrundande värderingar. Ja, ämnen som vi har pratat om hur länge som helst. Mm, att läsa igenom medierna. Mm, läsa igenom. Läsa igenom. Mm. Ja, ja, reflexiv kontroll. Ja. Jag undrar ja. hur det kan gå med allt. Jag vet inte riktigt. Kan det vara planerat här, tror jag? Ja, det kan det ju vara. Det har vi konstaterat nu rätt länge och vi skriver den tjugoförsta februari 2024. Och det är dags för ett litet piglördagsmys. Onsdagsmys. Ja, det är ju sådär alltså. Situationen i landet är speciell. Mycket speciell. Ja, Sverige befinner sig i fortsatt ett allvarligt säkerhetsläge säger Säkerhetspolisen. Mm. på. Ja. Konstigt. Främmande makt har en hög förmåga till olika typer av angrepp, säger Säpochefen Charlotte von Essen. Ja. Fullkomligt opolitisk varelse. Naturligtvis, naturligtvis. Ja. Politiska varelser ska vi prata en del om idag. De är lite konstiga de där, på något vis. De är så dumma. De förstår ingenting. De är outbildade. Det är därför. Ja, det märker vi ju. Akademin går till storms mot det monetära systemet och dess dysfunktionalitet. Det har varit så länge. Jaha. Ja, ja. Mm, eller hur var det nu? Jag vet inte riktigt. Ja, eh, först ska vi som eller jag som alltid tacka för gå över på Swish och på Patreon för att ni fördjupar er på karnover.se och att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är fantastiskt. Ja... Det där är speciellt alltså. Och Det här allvarliga säkerhetsläget kommer sannolikt att bestå under en längre tid enligt Säpos lägesbild 23-24 som presenteras idag. Alltså. Och Bland annat utgör rysk underrättelseverksamhet ett stort hot mot Sveriges säkerhet. Främmande makt har en hög förmåga till olika typer av angrepp och vi vet att är verksamhet mot Sverige och svenska intressen ständigt pågår, säger Säpochefen då. Mm. Även hot från Kina och Iran bedöms vara högt. Har de där tre länderna något gemensamt då? Mm. Ja, Mannerheim har ju i alla att göra med ryska revolutionen, det vet vi ju. Ja, och de där som reste dit och hade åkt genom Sverige. Och så, de hade väl också någonting med sakerna att göra, det vet vi ju. Ja. Och förmånliga opiumavtal, det skrevs det ju också där. Ja. I början där, han och Gustav Oscar, ja. mm. Och Det var väl så då. Mm. Gendarmeriet i Iran, Vad ja. var det med det egentligen? Mm. Finns Ericsson i de där länderna tror jag. jag vet inte. Men det kanske någon vet numera. Och man får ju nästan vara lite sådär Ja, ignorant skulle man väl nästan kunna säga. Mm. Faktiskt, har man inte börjat se det här snart. Det kommer att behövas alltså. Det kommer att behövas. Ja, många fler måste se. Många fler måste förstå. Mm. Och Det är därför det blir så utdraget också. Vi har inte gjort tillräckligt för att förmedla det här. Vi har inte bibringa tillräcklig förståelse i vår omvärld. Även om vi själva kanske utgör förändringen så mycket som vi kan. Men vi kan bättre och vi måste bli bättre. Och tiden hastar. Tiden hastar. Och vi har ju visserligen hjälp av då opinionsbildningsmedierna eller MSM då. Och, och de gör vad de, ja, så att säga blir tillsagda. Men eh, jag vet inte. Mm, det är spännande tider nu. Verkligen. Ja. Oh. Faktiskt alltså. I Sundsvall är det speciellt. Ja. Oh. Verkar vara korruption både här och var. Inte minst i polishuset och i anslutning och det verkar vara nästan Verkar vara flera myndigheter ibland Ja, oh, jag vet inte. Institutionaliserad korruption verkar vara inte bara hos tingsrätten alltså. Nej. Mm. Hur kommer man till rätta med det där tror jag. Ja, faktiskt. Då, hur går det för Renewcell där? Med, med... storägaren H&M. Går det bra eller? vad? Ja. Jag vet inte. Nu sköt man upp bokslutet här också. Åh, snön faller. Mm. Och den djupa staten med den. Faktiskt. Snöröjningen tar vid. Så är det också. Mm. Ja, Sannoliken speciella tider. Och... En fråga som kommer upp i medierna idag det är ju det här med de här ministrarna och deras akademiska grunder. Det där är ju konstigt. Det måste man ju säga. Akademiska grunder. Men som sagt det är ju inte så många från akademierna som klagar på det här med monetärmekaniken och den här ov ovillkorliga utvecklingen med att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det verkar som att Nej, på något vis inte. Ja, är det så att de förstår så håller de ju käften. Det är helt säkert i alla fall. Ja, för de säger ingenting. Nej. Nej, det går inte så bra med karriären där. Nej. Vi hade en gång en finansminister i Sverige. Gunnar Emanuel han. Ja, han var finansminister från 1955 till 1976. Ganska länge med andra ord. Ja. Hade han någon koll på det där tror jag. En utbildning hade han ju inte. så det är kanske inte men, men det var bara för att han var så dum då alltså och sen så. Ja. Men avancerad skatteplanering klarar han av ändå liksom på något vis. Ja. Och de här gökarna då. Ja, man kan väl säga att institutionerna som sådana kanske inte uppmuntrar till kritiskt tänkande. Det kan ju vara så att det råder en viss konformism ja, på lärosätena. Eller har vi, har vi sett något om det? Kanske det är det som är det stora problemet. Jag vet inte riktigt men många blir förargade för att de har ljugit om det där och det är de inte så dumma som de skriver själva. Det har ju regeringskansliet skrivit på hemsidor och såna här grejer. Så det, det går de inte att ta på. Nej. Men det kanske är så att det är nog bättre om man ska skydda systemet att förstå systemet och, och så vara överens med den som tillsätter de här då att det här är vad du ska göra och det här är dina åligganden nu. Och om det nu mot förmodan kommer in någon som... ja. Men är det ens en chans att det kommer in någon med akademisk skolning som förstår de här bristerna. Vi kan väl säga så här, vi brukar ju ha tre ben som vi står på. I den här ja, upplysningsverksamheten då. Ledning till vidare ledning, upplysning och så vidare. Ja. Vi kallar det för emotionell självförståelse, det är ju kärnan i oss själva. Vad är vi för någonting själva? Hur är vår självbetraktelse för någonting. Vad är vår självbild? Vad är självet i självbilden? Och vad består självet av för någonting? Mm. Så brukar vi resonera. Vi brukar resonera i termer av monetärmekanik. Hur fungerar de där pengarna egentligen? Vad är de, vad är de för någonting egentligen? Till sitt intrinsiska värde, sitt inneboende värde, alltså så att säga. Ja, det är enskilt kontrollerade räntebelastares skuld. nog alltså. mm. med sig några effekter i de här sammanhangen. Ja, lägger man ihop de där två så blir det ju lite då börjar det luta ordentligt. Alltså. Mm. Och så har vi då den geopolitiska utvecklingen, alltså kvittot, kosmetikan, på vad som har hänt och varför. Det verkar precis som att den här politiska kosmetikan har varit till för att konservera det här systemet och dess funktion och dess nyttotagare. Det verkar ju vara så. Kan det vara på något annat vis ens? Nej, det kan det inte vara. Mm. Så när Uppdrag granskning gör en sån här grej, då blir alla arga på att de inte har tagit den där examen. Jo, men om de nu för argument och gör det de ska i övrigt så spelar väl inte det så stor roll. Gunnar Emanuel Sträng han hade som sagt ingen utbildning alls och han var finansminister i 21 år. Vad säger det egentligen om det här? Vad är det här för någonting? Mm. Googla gärna på Gunnar Emanuel Sträng eller Gunnar Sträng räcker ju naturligtvis. och Läs igenom tänk efter. Vad var det där för figur? Hur kunde det vara så där? Kunde det bli så där ens? Jättekonstigt. Mm. Ja, det rör sig överallt. Och Man har i Dagens Nyheter idag en Elsa Kugelberg, en artikel. Det är svårt att förstå vidden av det amerikanska förfallet men i fredags blev det tydligt. Det kommit ett domslut då och man kan säga så här. det är ju precis som den här grejen med Uppdrag granskning. Det gör ju liksom att folk börjar titta på deras jävla eh, akademiska, vad fan spelar det för roll? Det, har väl ingen det är någon konstig formalia då, det är något förtroende, ja, de ljuger ju jämt om allting annars, så vad fan liksom. Ja. Men om de, ändå, om de som anställer de här har glömt att titta på de här, som man gör ändå då? Vad säger det? I det stora hela. Ja, vi måste byta ut alla, skriker någon då. Ja, men är inte partierna till för att det ska vara just den här typen av människor som sållas fram? För tittar man på intervjuerna med den här Granskning så är det ju märkligt vad bra de politikerna klarar sig mot den här journalisten. Han har inte en chans. Det är Rikard Aschberg. Han jagade mig på 80-talet Även då gällde det dörrvakter minns han. Mm. Sen hans bror jagade mig också. Ja, 20 år senare eller då? Och så men Också gällde det dörrvakter då. Mm. Ja, tänk vad märkligt det där är. Mm. Det verkar som att det blir någon form av förledning och den här artikeln är då föräldrarna hade lyckats få flera barn med hjälp av provrörsbefruktning vid behandlingen och att behandling ett antal embryon blivit över. De slöt ett avtal med fertilitetsklinik som lovar att hålla dem i säkert förvaring för framtiden. Och när en nyfiken patient var inne och, och, och lallade där då, så, så vandrade inte av det avdelningen öppna frysen och tappade ett antal embryohållare på golvet så blev det då eh, liv i luckan och det blev startskottet för en av de märkligaste tvisterna i Alabamas historia. Var de förstörda embryo A och embryo B och så vidare? Personerna? Eh, ja, det, det var väl vad föräldrarna menade. I så fall hade kliniken medverkat till att att människobarn hade dödats i deras lokaler. Frågan om lagen kunde tolkas på ett nytt sätt så att fallet inte längre skulle förstås som ett förvisso särskilt allvarligt eh, kontraktsbrott. Då. Delstats högsta domstol slog i fredags fast just det här att nedfrysna embryon är personer och, och därmed faller eh, förstörelsen av dem under eh, lagen om dödandet av omyndiga som man nu menar gäller alla ofödda barn oavsett var de befinner sig. På det sättet kan ivf domen ses som ett utvidgande av abortförbudet som redan gäller i delstaten. Och det där resonemanget är naturligtvis häpnadsväckande skriver man då i Dagens Nyheter och, och, och bedöms få direkta konsekvenser för ivf teknikens framtid i hela Alabama. Eftersom alla embryon inte går att använda skapas ofta många fler än man vill ha barn. Föräldrarna som inte föder alla kan nu komma att klassas som brottslingar. Och För klinikerna spås de juridiska riskerna med att överhuvudtaget hantera embryon bli för stora. Mm. Men de här klinikerna, vad är det för några organisationer och strukturer egentligen? Vad drivs de av för motiv? Är det allmän välvilja omvårdnad om allmänheten? Det jag så inte? Nej. Den här forskningen då? Är den ägnad bara och det finns inte några kopplingar till är militärindustriellt komplex eller sådär? Nej. nej. Det är bra att veta det i så fall. Alltså. Mm. Som att de har samma ägare och sånt. Alltså. Mm. För jag menar det ska väl ändå mycket till innan det börjar komma militära applikationer. På det. Det, det, det skulle jag aldrig... Ja, djur skulle jag aldrig... få... Det skulle nog aldrig någon göra. Nej, skulle ju inte det. Det var väl något med någon delfin i alla fall kanske eller? Ja, det vet man ju inte sådär liksom. Det, nej, det, det är osäkert. Ja. Jättekonstigt. Och så hela den här... Ja, här får man då till då eh, det intressanta med det här ivf fallet är hur öppen domstolen är med sin partiskhet. Till sin hjälp för att precis precisera definitionen av livet och dess början åberopar Alabama-domstolen inte medicinska expertis eller demokratiskt fattade lagar. Det där är den republik för det första och, och demokrati som sådan i ett korruperat system. Ja, det är med lagstiftning och den lagstiftande församlingen. Vilket är det normala i en rättsstat och sådana har vi aldrig sett röken av överhuvudtaget. Inte vi här i Sverige i alla fall. I, i USA har man en konstitution, det har inte vi. Alltså. Med sina långa citat ur Bibeln och kristna skrifter liknar texten mer en slags teologisk undersökning än ett domslut. Thomas av Aquino får här trängas med den stränga Manhattan-deklarationen från 2009 såväl som John Calvin och 1600-talsteologen Petrus Van Maastricht. I fastställandet av konsekvenserna av det som hände på kliniken skriver domstolen att mänskligt liv inte kan bli förstört utan att åkalla vreden hos en helig Gud, som ser förstörelsen av hans avbild som en förolämpning mot honom. Hans avbild kan finnas även i ett provrör, eh, förstörs, eh, det förringas hans ära. och det kan man väl ifrågasätta då om det är rimligt att resonera så. Men jag tror inte själva kärnan i resonemanget är det här. Jag tror att det finns någonting större, någonting dolt, någonting mera sinistert i det här alltså helt enkelt. Någonting ondskefullt rent utav alltså. Mm. Var det inte något snack om att man hade hållit på med Barn i Ukraina har utfört medicinska tester på dem. Jo, det var det va? Och, och när man börjar gå på den här vägen då? När ska man slå stopp? När det är någonting rimligt? När är någonting inte rimligt? Hur är det med respekten för liv? Mänskligt liv? Det enda värden människor egentligen har. Hur blir det med det? Vilka är det som är värda och vilka inte är värda? Är det det här enskilda vinstmaximeringsintresset som ska fatta det beslutet? Sättas sig i doms över det här? Jag är inte säker på att det är lämpligt. Jag är rätt så säker på att det är olämpligt faktiskt till och med. Ja, faktiskt alltså. Ja, det är jättespeciellt alltså. Ja, och hon slår ju ett slag då för att politiken eh, ja, inte bör främja ett särskilt moraliskt ideal. Äh. Eller enskild idé om det goda livet. Oavsett hur fin ja, det är att hindra folk som tycker olika från att leva i fredlig gemenskap. Ja, men någonstans går ju gränsen. Måste man se och ta reda på var den går någonstans kanske? Är det det som måste det vara efter? Jag vet inte. Ja... Och representanter för staten har alltid haft sina egna religiösa övertygelser men tidigare visste de åtminstone att de äh, måste försöka vara neutrala mellan olika livsåskådningar. Det är svårt att på håll förstå vidden av det amerikanska förfallet men domslutets helt öppna hänvisning till summa teologiska är en rätt bra illustration. Ja, det kanske är en bra illustration. Det kanske är så att människor inte i allmänhet klarar av att förstå det. Och det är nog om man resonerar kring det här. Det kan man ju inte ens med, med, med de värsta jävla ja, ismerna dra till någonting annat än galet liksom att enskilda vinstmaximeringsintressen ska sätta sig i doms över mänskligt liv. Vad är det för jävla fasoner? Men får man odla mer också då eller? Det är ju lite sådär. Jag undrar liksom, ja, men, men det är ju som sagt, det gäller ju att tänka på vad det är man ser idag som signalvärde i vad medierna förmedlar. Det är viktigt nu alltså. Och ja... och Kan stopp för Trump rädda demokratin? Malin Ekman i Svenska Dagbladet. Och, och det är ju lite grann så där nu alltså. Tänk om allt bara är en optik. Eller gäller att få till en optik? Skapa en optik? Skapa en bild som människor kan ta till sig och förstå? Mm. Och, och det här med, med lagar. Det är ju en märklig det här med rättssystem i Sverige. Jag trodde det, man, man tycker i alla fall att det borde ha framgått med lite större skärpa än vad det tycks ha gjort. Det kanske har gått fram, men det, det är väl disson, den kognitiva dissonansen som kanske inte ja, är fullkomligt uthärdlig på alla håll ännu. Och här i eller I USA då finns det ett begrepp som mer än något annat ramar in årets amerikanska val, så Låfär heter det, den sammanslagna av law och warfare enligt engelska för juridik och krigföring. Och eh, som antyds beskriver ordet hur juridiken används i politiska syften. Mm. Men det där med politik alltså? Återigen, vad är det för någonting om den där är genomkorrumperad? Hur blir det då? Ja, hur blir det då? Finns den djupa staten? Existerar den? Om den finns så är det en katastrof med de där resonemangen. Hela tiden alltså. Ja. Och Republikanerna använder det här uttrycket när de pekar på de 91 åtalen då som Trump står inför. Och och, och ja, det man anser då är demokraternas maskopi med rättsväsendet. Och, eh, jag vet inte, är de utsedda de här domarna av någon eller är de valda? Är de mutade? Har de haft kampanjer? Är det... Vad är det här för något? alltså? Har vi politiskt tillsatta människor i, i rättegång? Är det lämpligt? Eller ska det vara okej okay att eh, rättsapparaten eller rättsväsendet Säljer sig helt enkelt till högstbjudarna. är det okej? Okay? där måste man ju nu börja ta ställning till inom befolkningen i gemen. Man måste förstå att varför är det inte lämpligt? Va, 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 liksom, mm? Det är nog bra om man liksom tänker lite på det i det här läget. Och, och Som i fredagens dom om Trumps miljardböter och näringsförbud i New York då. Och, eller Colorado högsta domstols Trump av från valsedlar. Det, det är liksom sådär. Och alla de här grejerna, det verkar vara precis som att det är ju också riggat för att det här ska kunna exekveras mot andra svaranden sen då. Tidigare presidenter och så här. Det verkar ju precis som det. Ja men de har som sagt en konstitution där och det har man inte någon annanstans på den här planeten. Nej, det är ju det. Det är ett avtal mellan befolkningen och de folkvalda. De här ramarna måste ni hålla er inom. Mm. Och, och säga då att de här domarna nu som har hållit på, som de har gjort, håller sig inom ramen för konstitutionen. Det, blir ju liksom direkt skrattretande. Men det måste till optik alltså. Blir det här en tydlig rackare också? Eller blir ännu dummare som man säger. Så dumt och uppenbart så att man inte tror det är sant alltså. Ja. Riktigt speciellt alltså. Och. Vad va blir det av allt det här tror jag. Det blir exponering av den djupa staten. Det är vad allt handlar om. Och Hur blir det då med våra folkvalda, de här som har fuskat med betygen? Är det det värsta de har gjort? Det är det värsta de har gjort alltså. De har visserligen hållit käften om allt det här i USA. Ska vi gissa på att det där hänger ihop faktiskt? Jag tror det. Och att man vänder sig mot deras eventuellt akademiska meriter. Uh. Ja. Faktiskt. Mm. I USA har fruktan bland Trumps kritiker över vad en andra mandatperiod skulle medföra kanske sällan varit så stor som nu. Den tidigare premiär, eller presidentens utspel om att han tänker uppmuntra Ryssland att invadera NATO-länder som inte spenderar tillräckligt med pengar på sitt försvar spär på rädslan. Ah. Det finns dock en fråga som hänger kvar och som många skulle inflika är större än Trump. Nämligen vad det kostar landet att stoppa honom på juridisk väg utifrån förmodade eller verkliga politiska motiv. Om det räddar demokratin eller urgröper väljarnas tro på det här systemet. Mm. Ja, vad kan det vara? Mm. Ja, det vet man ju inte. jag har man ingen aning om faktiskt. Det är svårt där nu. Eller inte så kanske. och Donald Trump har jämför sitt läge med bland annat fyra åtal mot sig då, med den ryske oppositionsledaren Alexej Navalny som avled i kalsongerna. Apollonum. Nej men i rysk fungenskap tidigare. Men det var ju det där med att han åkte tillbaka självmant. Är det konstigt? Vilken sida Vana var han nu på egentligen tror ni? Tänk Carl Bildt, han var så dumt som han ställde upp på, på film sådär. Fast det är så jävla dumt så det är svårt att tro att inte det var meningen heller. Alltså, så jävla dumt är det nu. Mm. så Ja, det finns tre stycken som kanske skulle städa upp sin egen skit i Ukraina. Ja. Ja, någon har ju varit i en i alla fall och någon har ju varit ordförande för Swedbank. Mm. Och så Carl Bildt då. Mm. Swedbank det var Så var det väl Bonnesen höll på det va? Mm. Ja, det där är ju speciellt. Mm det känns lite som att det är någon som har varit där med Trollspöter och regisserat lite. Mm. Ja... Och, och ja. Donald Trump säger i alla fall ingenting om Vladimir Putin som många pekas ut som ansvarig för Navalnys död. Och, och Det är i linje med Trumps ovilja att kritisera den ryske presidenten som har tvärtom Berömt många gånger om. Ja, det är ju det. Hur konstigt det där. Alltså även om man inte så att säga. är någon större anhängare av idén alltså, så måste man nog nästan snart alltså, få en känsla åtminstone av att ja, det verkar nästan som att det är någon form av... De har något gemensamt intresse alltså och det är enligt medierna då deras upplåsta ego. Alltså den, självtillfredsställelsen av den absoluta makten, ungefär. Det är så. Säger då de här killarna och tjejerna som ja, i alla fall inte stod i första kö på skoldansen, om vi säger som så. Nej, det är ju det där alltså. Hela tiden är det så. Mm. Och ja, som sagt, Sverige ska ju bli en förebild för ett Ukraina alltså. Som är avmilitariserat alltså. Mm. Avnazifierat och neutralt. Ja. Och, och man undrar ju lite grann hur mycket det ska behövas. En sak är i alla fall helt säker, att när man ger bort en tredjedel av stridsbåtarna Csmos-90 till Ukraina. så ja, De ska användas som säkra handelsrutter och kontrollera kustnära områden, menar experter, men också till landstigningsräder mot ryssarna på floden Dnepr. Ja, jag vet inte jag. Ja, det där är ju speciellt. Ja, får man ju säga. Och tisdagen presenterar regeringen ett nytt stödpaket till Ukraina. Det är det femtonde i ordningen. Det var kliat vad på min näsa. Och hittills största på totalt 7,1 miljarder då. Och förutom artilleriammunition då för 2 miljarder luftvärnssystem och andra vapen skickar regeringen marina resurser för att hjälpa Ukraina vinna kriget mot. Och det är 10 stycken stridsbåt 90. 20 gruppbåtar som är mindre snabbgående motbåtar men också kallas G-båt samt eh, undervattensvapen. Ja, jag vet inte. Om ja, man tittar på en karta verkar det konstigt det där. Sjöstridens förande på flod. Ja. Och de här systemen utvecklas för i någon stor omfattning. De kanske krigar på älvarna, jag vet inte. Men visst, är det är så mycket vatten Fall höll jag på att säga, det är det ju inga men... Nej. Ja. Så mycket regleringar så att säga. Dammar däremot. Ja. Det där är ju speciellt alltså. Ja. <tryck> och Ukraina har sänkt ryska kryssare, stora transportfordon och robotkorvetter i Svarta havet. När ryska fartyg trycks längre ut till havs öka behovet för Ukraina att kunna hålla kontrollen över kustnära områden. det kommer stridsbåts-90 väl till hans, menar Hans Livång, docent i militärteknik vid Försvarshögskolan och forskare inom i marina system på KTH. De här kan ju ta sig fram på ett begränsat djup och i tåliga områden med grunt vatten. De kan landsätta personal snabbt och de kan även transportera mindre robotsystem och är lätta att navigera och kommer snabbt att kunna användas av personal i Ukraina. Vilket är en viktig komponent, säger Hans Livång. Men frågan är till vad alltså? Lite grann skulle jag vilja säga. Men, men det är klart att bedömer man att det finns ett behov av det där så. För det här med att det skulle Mm. avrustas, så att säga. Mm. Jag om det är någonting med Ungern och Nato och Japan eller JAS yes, i alla fall, inte Japan JAS. Yes. <laughs> så märkligt. Ja. Mm. Genom de svenska båtarna ökar Ukrainas möjlighet även till kustförsvar och landstigningsräder mot annekterade Krim, menar han. Ja, det är klart att... Mm. Ja, jag vet inte riktigt vad man ja, ska säga egentligen. Mm. Ja, det är till stor hjälp i alla fall konstaterar han. Och, och han tror visserligen inte att det kommer förändra läget för Ukraina men, ja, men den marina komponenten är en viktig del i alla fall. Och att kunna verkställa operationer med båtar är också viktigt för Ukraina framgent för att kunna hålla sina positioner och kunna agera om de når igenom ryska befästningar. Mm. Frågan är hur många uppsättningar försvar som svenska folket kommer gå med på att betala innan de fattar att det handlar om avrustning av Sverige. Ja, vi måste ha en militär eller ett gendarmeri. Gendarmeri. Ja, det måste vi ha. ett. Vi kan inte släppa och låta samhället... För det finns alldeles för många människor som har kvar sin mentala inställning och som kommer agera handgripligen alltså. Mm. Det är ingen liten risk. Det är den stora risken med allt det här nu. Det är inifrån, inifrån, inifrån. Alla supporters, alla systemtrogna. Mm. De är ju inte särskilt pigga att framstå som århundradets eller årtusendets jävla idioter. Det, det tror jag inte. Nej. En och annan kan nog bli lite... Ja. Ja, jag vet inte. Håkan Nilsson undrar hur som helst. De ska transportera dit dem? På långtradare kanske? Ja, jag vet inte. Eller vattenvägen via turkiska Bosporen? Det är mycket svårt det här. Alltså. Ja, konstigt helt enkelt. Och Det verkar väl som att eh, amfibieregementet, de åker väl 200 båtar då? Eller hur fungerar det här egentligen? Faktiskt. Ja, Faktiskt, faktiskt, faktiskt. Jag vet inte. Man, man eh, tar sig för pannan. Så tittar man på var ligger det här nepret någonstans liksom på kartan. Man kan köra dit dem då och sen köra en distans minut över då, då det kan röra sig om. Men hörs de inte, låter inte de där båtarna? Jag har åkt lite grann med sån båt sådär. Till och med kört den. En jävla massa gånger. Mm, en sån. Mm. Till och med en prototyp. Där. Korpen, heter den. Mm. Det är konstigt. Den lät som fan i alla fall. Mm. Ja, det där är ju väldigt märkligt, Alltså, det måste man ju säga. Ja... Och, och en enorm potential som politisk ledare anser man då att eh, Julia... Navalnaja. Ja. Naval, Navalnyjs damar där. Ja. Oh. Hon, hon, ska hon ta upp hans falda mantel där? Ja, oh, jag vet inte. Är det något... Så... Mm. Vad är det för någonting egentligen? Då? Om han åkte frivilligt hem? Mm. Ja. Ja. Då är det ju som det är. Bert Getås där och Charlie Picture, han, eller Charlie Picture där de mm, uttalar sig. Men som sagt, det är det är för satans jävla dumt alltså. Det bär inte san, ja, trovärdighetens prägel om vi säger som så. Det gör ju inte det. Det är för dumt. Det är det. Mm. Men vad det gäller Carl Bildt och, och hans förhållande så gärna, han har han nog nackdelar där med Lundin. Det kommer tillbaka det här med Lundin Mining. Det kommer tillbaka med de här ja, utvinningsrätterna i småbolagen, Mineralinvestor, och det kommer tillbaka med Bosse Och då kommer det garanterat tillbaka med med krigskirurgi, det är helt säkert. alltså, ja. Och då kommer det tillbaka med organstölder. Förstår ni? Ja, konstigt. Så det kan bli. Ja. Tänk att ingen har tänkt på det här. Alltså. Mm. Ja... Konstigt, alltså. Ja, och, och hennes parti motsätter sig och tar avstånd från all politik som för närvarande förs i landet. Mm. Alltså, om jag var Vladimir Putin mm, så hade jag nog lärt var på honom mm, omgående. Ja. Och så hade jag nog kartlagt lite dissidenter om jag hade kunnat. Och det hade jag nog gjort. Faktiskt. Och sen när jag försökt följa upp de här vägarna. Jag hade inte talat om att jag hade upptäckt om Den, här, eller nej. den bästa oppositionen är ju den där gamla klassiska. Men det var någonting som gammal ryssar också, eller Gammal sovjet kanske. Ska säga. Mm. Konstigt. Att det kan bli så här. Eller så är det inte så konstigt. Nej. Allting går igen i tidens skrums och mögel. Ja, och Man ska alltså inte stänga dörren för att de här politikerna med ja, masserade eller friserade CV-arna eh, ja, är någonting helt annat alltså. Mm. Och, och det där är bara någon sån här löjlig grej alltså. Ja, Akademierna har ju som bekant inte skrikit lungorna ur sig för att påtala de fundamentala bristerna. Ingen etablissemang har sagt ett skitnåge om någonting alls av vikt om man ska vara lite kritisk mot någonting i det här alltså. Vad har de missat det liksom? Hela centralbanksystemet och enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Alltså, vad, vad tänker de? Och det är klart att om man nu fattar det här tidigt. Jag har väl berättat någon gång att jag är ju liksom ingen, eh, ja. Har en tendens att säga vad jag tycker allt för mycket. Så alltså, Speciellt i, på, på högre utbildning Det då var, då var ju ingen lyckat alls. Alltså. Det var helt misslyckat. Alltså, en del gånger då drog jag saker till jävla spets alltså. Och, och det blev krismöten hit och dit liksom, skolledningar och sådär alltså. Och, Ja, jag vet inte. Det, det här med, med... Det kan ju vara så att de här människorna istället då... Ja, det de orkar ju för fan inte läsa en minut på den här skiten liksom. Det är ju helt meningslöst liksom. Mm. Helt meningslöst. Det är ju inte det rätt i någonting i det här. Det är ju en blåsning liksom. Mm. För min del var det väl så att jag, jag tyckte ju liksom att så länge de låter mig vara va? överlag över så då kan väl jag skita i dem. Liksom. Jag menar man fattar väl själv då liksom, att man tyckte att det är ett jävla kalanka system med pengar här. Det är ju fan inte klokt liksom. Ja. om makron hundra gånger. Liksom. Ja. Och, och till slut bara nu, ja, nu skriver du det här, då får du göra om kursen. Liksom. Jaha. Ja. Ja, Mm. Hur konstigt? Man kan ju inte säga att officerskolan var någon höjd Jag var ju gräl med dem jämt, om allting nästan. Alltså. Det var ju en principsak till slut. Alltså. Idioter liksom! Precis som att man skulle springa omkring och kriga i glansiga gymnastikbyxor i skogen liksom. Ge hit en packningsjävel uniformen så går jag så långt jag ska liksom. Men att hålla på och lalla runt där i gympadojor i och glansiga shorts liksom. Nej! Till slut i alla fall med att jag gjorde, då. Jag gjorde så. I slut, då, men då hade jag fått lova då att jag inte skulle ja, riva upp hela jävla skolan där nere i Halmstad igen. För det gjorde jag, ja, första resan. Mm. Men då blev mamma gladare för att jag var snäll och lydig. Ja. <hållt> ja, men hon tyckte ju aldrig att jag hade något jobb ens, så det var ju bara så. Det många anställda, något jobb var det inte i alla fall. Riktiga jobb de har och statliga myndigheter. Punkt slut. Så. Ja. Och eh, ja, störst stöd för Ukraina bland svenskar. Ja, är det, no är det särskilt mycket att förvånas över när de folkvalda stödjer och känner till systemets verkliga natur och karaktär? Däremot så kan man ju säga att man börjar titta på det här med. med Banderas, Stefan Banderas och det här och jag undrar jag om inte det finns mer i det där, mm. som inte har kommit fram? Ja. I en mätning i 12 EU-länder inför tvåårsdagen av det förnyade krigsutbrottet säger sig bara 10 procent tro på en ukrainsk seger i kriget. Dubbelt så många tror att Ryssland vinner, medan 37 räknar med att kriget slutar i en kompromiss mellan två parter. Vår mätning visar att de flesta europeerna desperat vill förhindra en rysk seger, men de tror samtidigt inte att Ukraina kommer få tillbaka allt sin territorium, skriver Mark Leonard från tanksmedjan ECFR i ett pressmeddelande. Sverige stiger undersökningen fram som landet med starka stöd till Ukraina. Varannan tillfrågad svensk vill att EU ska se till att Ukraina kan få tillbaka all mark som ockuperats av Ryssland. Något som bara 31 procent av de tillfrågade gör totalt. Istället tycker mer än hälften av de intervjuade i Italien, och Grekland och Ungern att EU ska pressa Ukraina och förhandla fram fred med Ryssland. De drygt tusen tillfrågade svenskarna är också de mest positiva till såväl Ukraina i allmänhet som EUs insats för Ukraina. Ja, det där är nog lite, som sagt. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig nu i de här tiderna tror jag. Och speciellt om man inte har så stark koppling till verkligheten. Äh, när det gäller sin sanning. Äh, det är ju så där. Mm. Det kan bli mycket speciellt naturligtvis om det här är då, om det här skulle antas, vara rimligt att det är så här. Då har vi naturligtvis någonting att se fram emot för svenskt vidkommande som kanske inte är så där uh, jätteroligt för alla då. För de som har förstått det här och inser vad, vad det här är och varför det som sker måste ske. Då är det ju en sak alltså. Men uh, för många kommer det här bli alltså Christer Klagers stora förtvivlan alltså. Mm. Så är det också. Ja. Och, och Säpo gör ju naturligtvis ingenting för att minska det här anslaget, känsloanslaget. Man säger ju då alltså att, som vi började med, hot mot Sverige kommer att bestå under lång tid. Alltså i ett allvarligt säkerhetsläge och, och det kommer att bestå länge, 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 länge. Nej, och, och vi måste lära oss att leva med det allvarliga säkerhetsläget. Ja, det är nog lite så alltså. Men det här allvarliga säkerhetsläget är ju så att odlar man och skapar terrorister, mutar Isis och så vidare. Och har lovat då att... Ja men, vi backar upp i bakifrån alltså. Så. Mm. Då kan det ju finnas en ganska så påtaglig risk för att de här människorna, när de märker liksom att det kommer inte alls att bli så. Nej. och Det här spelet som pågår nu, det är utbildningen eller folkbildningen på bredden, så att säga, som måste till nu. Det här är 80 procents... Ja, upplysningen. Mm. Det är ju så. Och sen är det ju tyvärr så att när det gäller då de här institutionaliserade korruptionsinslagen, så de människorna som inte har sagt något, alltså de har stilla samtyckt. Mm. Det finns de som är aktivt har motverkat det här och försökt säga till och försökt upplysa och så vidare. Och så finns det de andra. Det är två sorter bara. Ingenting annat. Mm. Och då måste man nog ha en riktigt bra förklaring till varför man inte har gjort någonting annat. Det duger inte att man måste tänka på sig själv. Där alltså. För Det har ju dött någonstans i bakändan på det. Så har det dött och lidit en jävla massa människor. Det duger inte. Det kommer inte duga den här gången heller. Nej. Faktiskt. Ja, som sagt, det här med, med Uppdrag granskning och ministrarnas CV, de aktiva politiker alltså som tidigt förstod det här verkliga, den verkliga mekaniska funktionen i systemet och vad den innebär. Och, och då får man ju faktiskt tänka sig lite för här nu. Mm, vad är det som är viktigt? Vad är det som är huvudsak och bisak i resonemanget? Det är bra att komma ihåg nu. Det är helt säkert. Ja. och vad ska man säga om, eh, ja, om amerikanska senaten och kongressen? Och mm, det verkar vara en som hotar igen. alltså mm. Ovanpå allting annat. Och sen har vi den här Super Tuesday den femte mars. Ja. Det är ju det. Mm. 10 mars ska lånen betalas. Mm. Och regeringen går hem den 8. Mm. Det är som upplagt här för något spännande. Och den här övningen pågår ju också. Mm. Och Investor har strålande tider och, och aktieportföljen är in, inte väskan heter det, inte men portföljen i alla fall. Mm. Eh, ja, värde, värdet på Investors noterade innehav har passerat en ny mil, milstolpe. Det är 600 miljarder. Det är mer än det sammanlagda börsvärdet på alla andra investmentbolag på Stockholmsbörsen. Är det någon som förmedlar någonting? Annat? Den här marknadsplatsen som där handlas på. Vem kontrollerar den? Är det någon som kan trycka upp kurserna? Och, Ändra på utbud och efterfrågan där. I tid. Ja, man vet ju inte. Mm. Faktiskt. Speciellt. Och ja, Sverige kan inte kompensera för förlust av vapen efter leveranser till Ukraina, står det i Pravda. Det är konstigt. Och Dacke Carlsson gnäller över att Boris Johnson ja, han vill ha en miljon för dollar för att ge en intervju. Mm. Men den kanske blir av ändå, faktiskt, det vet man ju inte. Nä. Och Donald Trump kallade Ryssland för en krigsmaskin som besegrade både Hitler och Napoleon. Ja, Ja, tänka sig. Mm. Uh, uh. Och de som beskyller Ryssland för Navalnys död också uh, talar om Ukrainas seger. Alltså, det är inte sådär lite grann det känns som att vi befinner oss liksom på uh, förlorarsidan. Mm. Fast det gör ju inte vi. Vi befinner oss på vinnarsidan fast vi är i landet Sverige med den svenska befolkningen. Så är det också. Det gäller bara att visa att vi faktiskt står upp för det vi tror och tycker. Mm. Ja... Och Man varnar nu då i USA för att Ryska federationen håller på att slutföra bildandet av en invasionsarmé. Nu är inte jag på riktigt på det klara med hur det kan vara det. Var det inte en fullskalig invasion redan från början? Vad är det man försöker göra nu då? Mm. Konstigt. Ja, vi pratar om de här olika alternativen. Alltså, men... Ja, och sen kommer det då om organhandel och ryska utredare hitta formulär för samtycke till avlägsnande av organ som ifullt för ukrainska soldaters räkning med samma handstil, samma signaturstämpel i det avsnitt där donatorernas signaturer ska finnas. Ja... Och De här organskördande läkarna var mest aktiva under kamp, kampen om Severodonetsk och Rübeschneue. Mm. Personal på lokala bårhus hittade gång på gång kroppar från ukrainska militärer med tecken på anatomisering och avläskning av organ. Utländska läkarteam dök ofta upp på lokala kliniker i ambulanser som omvandlas till mobila operationsanläggningar. Ja... Oh. Alltså där var ju Bosse Rydberg bra på. Det måste man ju ge honom, även om det är som det är. Mm. Men det känner nog Carl Bildt till, tror jag. Mm. Ja, jag tror det var något sånt där i Makedonien. Faktiskt, något sånt där. Mm. Den utredningen lades ju ner på en gång, men undrar vad det berodde på. Kan det berott på att det där inte skulle tas fram då? Ja, det kan det nog ha gjort. Det tror jag. Mm. Det tror jag. Det skulle inte fram nu. Nej, Och det där har pågått hur länge som helst. Ja. Och som sagt, Sverige är så positiva att det här med Ukraina. Mm. Kanske måste det, det är massa andra saker som kommer fram annars. Mm. Massa annat samröra kanske. Ja, det vet man ju inte riktigt. Mm. Faktiskt. Mm. Håller krampaktigt tag i sargen, jag tycker Lars Sundström. Det kan man väl kanske säga om det här. Det är panik nästan alltså. I det här läget. Det är ju märkligt. Eller inte. Mm. Och som sagt det är med partierna. Sossarna gör så, eller ska hyra ut lokaler och... Och de har ju liksom inte... Och det här som kommer fram, jag undrar om det... Mm. Ja, de har nog byggt tajtare lite grann. Så det har de nog gjort. Alltså. De har nog mer inflytande på institutionerna genom sitt långa maktinnehav. Alltså. Mm. Men i sak så är det ju samma sak. Det är ju ingen skillnad på Gunnar Sträng och på de här tre idag. Skillnaden är att han inte gått och sagt att han haft en massa utbildningar och men nu när alla vet att det utbildningarna i systemet borde ju snarare då borde man ju slagit larm om att det här går ju inte. Det här är ju katastrof. Jag menar, det är ju ingen klok människa idag som, som inte har fattat det här med Sida utrikesdepartementet. Utrikesdepartementet. Och vad fan Sverigedemokraterna har gjort för någonting? De har missat helt och hållet det här med. Ja, det som kallas för återvandring nu. Men hej och hår, liksom. Ja Det är inte liksom Ja. Sossarna är en massa skal och, och Sverigedemokraterna är en massa människor som har fattat att något är fel men inte riktigt vad som är fel och sen springer de åt det håll man pekar bara eller rättare sagt som man har pekat. Mm men det, det är ju liksom inte så många längre som tror på att eh, några geopolitiska konsekvenser, whatever alltså, eh, det här med att stoppa migrationsrörelserna. Ja, men då får man inga utbildningsrätter då, då, och, så, och så vidare, och så vidare, och så vidare. Till exempel. Mm. Mm. Ingen kontroll över strategiska naturresursflöden. Nej. Nej ja, men det, det är lite det här alltså, att man måste Tänka till här nu helt enkelt. Och, och Det går väldigt bra nu också. Så Det, faktiskt det är faktiskt helt otroligt att se vilket fart eller vilken fart den här strömmen har tagit. Och ja. Vi. Ja, det här med Boris Johnson. Han vet hur man ska spela för att vinna. Mm. Och Boris Johnson ska man nog tänka på i det läget att han ska nog i någon mån sättas i relation till utvecklingen gällande det brittiska kungahuset. Mm. Ja. Saxen, Coburg, Gotha, Mera Windsor. Mm. Och om den här lille Harry då kanske. Inte Dynamit-Harry och Birgitta Andersson utan lille Harry ändå alltså. Mm. Ja... Om han skulle bli ställföreträdande kung eller motsvarande en sväng så där och sen kommer det fram att... Ja, vad hette han den där? Han hette Joetan också. Mm, det var ju så. Kan Boris Johnson känna till det? Han vet ju hur man gör för att spela för att vinna. Det säger ju Donald Trump. Han kan lite om historien också. Han kan lite språk. Han är rätt bildad. Men han gör sitt bästa för att spela pajas. Och, och det går han hem med. Och Folk tror fortfarande på den här teatern. Han är lite lätt dum i huvudet. Ja. Jag kan säga att han är ju definitivt inte dummare i huvudet de här, än de här som har fattat systemet och, och sagt åt regeringen ja, som regeringskansliet har friserat cv på. Nej. Han förstår garanterat hur det här systemet fungerar. Helt garanterat. Ja. Och fortfarande är det inte många svenskar som verkar förstå det här. Och på tal om Royal Navy då och det visar sig nu att en brittisk eh, atomubåt skjuter en Trident-missil och den eh, trillar ner då efter första steget och andra steget händer det inte. Så den trillar ner nästan på ubåten. Mm. Det där skulle kunna vara någonting som är ett uttryck för telekrigmiljön. Mm. Det fina med den här telekrigmiljön är att man inte talar om vilken kapacitet och vilka förmågor man har. Det är annars ett vanligt åkomma för militärverksamhet nu att man alltid gör det. Vi går via tidningarna. Ja, är inte det konstigt? Vad sa Donald Trump om ja. återinförande av överraskningsmomentet som militärdoktrin tror han sa förresten. Nu, är det så ja, det. Ja. ja, det där är ju konstigt alltså. Ja. Och... och mm. Som sagt, det där är mycket speciellt vad man kan åstadkomma i de här sammanhangen nu. Ja. Och ja, statsvetaren Ukraina kommer inte kunna återta de ockuperade territorierna. Nej. Det var ju konstigt, alltså. Jättekonstigt. Det börjar bli liksom dubbla budskap. Och om han säger det då, så... så i SVT, då. Igår 21.40. Det är någon form av vindkantring. Det är ju så. Mm. Och jag tror det drar åt att vi ska segla mera undan vind nu alltså. Vi har liksom vinden in från styrbord tvärs ungefär. Ja. Så vi ska falla lite, falla av lite till då. Mm. Ja. Det där är speciellt alltså. Mm. Och vår historia där i ljuset av vad som har hänt med Ukraina, folkvandringar, handel, ruser och så vidare. Mm. Vi får nog vrida tillbaka klockan rätt så rejält verkar det som. Ja. Och ja, det här med Orbán och, och, och så vidare. Jag vet inte vad man ska säga Rolf Ulf Kristersson reser till Budapest på fredag för att träffa Ungerns premiärminister Viktor Orbán vars partikollegor i parlamentet tidigare krävt att statsministern besöker landet för att de ska rösta om och Det här är ju en tidsmarkör av rang naturligtvis, men egentligen saknar det ju prakt praktisk betydelse i ljuset av de här avtalen som man ändå har tecknat då. Men det man kan konstatera det, det är ju faktiskt att Eh, när det gäller den här verksamheten så i, i, i Ukraina och i eh, ja, Ungern då. Och, och Jag vet inte, en jaktdivision inom flottiljen Puma kogar. Eh, squadron opererar med JAS 39 Cesar Gripen. Alltså. Från 2006, ungerska 14 JAS 39 Gripen var två i tvåsitsiga från den svenska staten. Avtalet som ingicks med början 2006 sträckte sig över en period på 12 år men senare förlängdes det till 2026. Alltså. Då kan ju Orbán villkora eu stödet till Ukraina då, med att han vill kanske ha en rabatt och köpa de här flygplanen helt enkelt. Och, och det gör han naturligtvis med fördel då, innan man lämnar NATO. Mm. Det är ju perfekt. Jag vet inte, men jag, jag tycker det verkar jättekonstigt. Men, men som sagt, vi får väl se hur många uppsättningar befolkningen måste tvingas till att betala innan den behagar börja tänka efter alltså. Ja, det, det, det är ju liksom så. Ja, vad, vad, vad ska vi med det där till? Är det någon stor risk för ryska invasioner här? Verkligen. Mm. Ja, det kanske är det. Man vet ju inte. Och ja, hon spelar ju väl med i, i den här melodin, då Kamala Harris. Då hon, Ukraina behöver vårt stöd och vi måste ge det stödet, säger hon då. Mm. Ja, som svar på frågan om hon tror att Ukraina kan överleva det här året på slagfältet utan amerikansk hjälp eller stöd. Mm. Ja, det vet man ju inte. Och Polisen i Medelpad gick tidigare, eller i förra veckan, eller i helgen kanske, ut med att en match i svenska hockeyligan mellan Timrå och Malmö och då ställde Timrå upp i regnbågsfärgerna. Mm. Ja, det är poliserna som. Mm. Alla lika, alla olika. Kommunpolisen Henke. Jag fick veta att han var han som alltid är i tidningarna från Sundsvalls polisen. Han som var på Cosmopol där. Mm. Tänk att han aldrig upptäckte att det var en tvättmaskin. Det är konstigt. Borde han inte ha gjort det? Jag vet, man bor inte så länge, varför var allt det där tror Mm. Ja det vet man ju inte, men sen blev jag polis igen då såklart. Vad mm. tror någon om det? Mm. Vad ska hända med TGI, alltså Thank God Friday i Mm. Det vet man ju inte riktigt. Men det har ju varit lite av en institution som funnits ärt länge nu. Mm. Först på 1700-talet och särskilt under Gustav IIIs tid, då fanns det inte det men det kom lite senare. Så Vi fick allmänheten tillträde till Kungsträdgården och år 1762 uppfördes ett nytt växthus eller orangeri. Då i norra änden av platsen. Ett gammalt växthus fanns redan från Karl XIIs tid. Samtidigt uppfördes en trädgård mest, trädgårdsmästa bostad. Trädgården omgärdes med stenmurar med stora järnportar. I allmänhet tycks Kungsträdgården på den tiden ha varit välskött av vårdare, avlönade av staten. När allmänheten fick tillträde blev den en förlustelseplats av gladelseslag. Flera av Bellmans sånger ger livliga skildringar. Orangeriet öppnades 1772 som ett nöjespalats för offentliga konserter och baler. Vauxhall. Efter 1796 då när han blev mördad då, undgick undergick betydande förändringar. Träd höggs ner för att ge ljus och luft i de täta gångarna. Gräsplaner anlades. Vauxhall förvandlades 1801 till arsenal och 1823 innan det 1851 togs bort till brunsalong. då södra muren mittemot före detta det palatset revs och Arsenalsgatan jämnades med trädgården. Ja. På Karl XIII och Karl XIV Johans tid undanröjdes allt, de hade vi fått nya friska kungar här, frisk kungahus Ja, allt som utmärkte en trädgård och alla murar togs bort och platsen planerades, grusades och berövades nästan allt grönt och utsträcktes ner till Strömmen, sedan De Lagardis palats makalös hade brunnit ner då. 1825. Mm. Ja, jag vet ju inte. Ja, vad man ska säga om det där. Finns det finns ju en bild att inspireras av. Faktiskt. Mm. Guldbron. Det är bara Skeppsbrokajen. Bort ser man ju Kungsträdgården. Mm, det är ju det. Det är ju det. Mm. Ja, det här med förvaltningen. Jag undrar vad det blir för förvaltning. Faktiskt. Mm. Och, och det där är lite, lite speciellt alltså. Det är lång tid när hotbilden kanske ska bestå. Ja. Så kan det ju vara. Vi kanske behöver förvaltningsassistans under lång tid. Man vet ju inte. Nej, man gör ju inte det. Nej. Ja. Och det kommer fram nu att eh, i Ukraina då så var det lokala eh, företrädare för rättsväsendet som låg bakom de här skjutningarna på de som var där. Mm. Och skulden hamnade på Janukovytj. Ja. Ja. Konstigt alltså. Väldigt speciellt. Ja. Speciellt, speciellt, speciellt. Och Det visar sig att det finns en besynnerlig lucka i forskningen kring mat. Det är konstigt också. Ja. Jättekonstigt. Ingen liten lucka. Ingen liten dörr heller. Nej, Det är en hel jävla husgavel i princip. Ja, hur kommer det sig? Det är mer som... Finns det något vinstmaximeringsintresse inblandat i, i livsmedelsindustrin? För, eller är den religiös? Hur funkar den? Ja, det är också jävligt märkligt. Ja... Jättekonstigt helt enkelt. Och när Bookisar då i USA börjar sätta odds på Big Mikes kandidatur, alltså är Obama, <kör> så ja, då kommer det här med att vi ska ge bort det här paketet. Mm. Det ökar liksom i hastighet. Man tycker att de borde inte kamma till sig. Nej, det är väl som vi brukar säga, det är full fart in i kaklet alltså. Det är ju helt makalöst alltså. Mm. Som sagt, Peter Eriksson har i alla fall funderat nu på det här båtarna. Det de lär inte gå längs den klassiska vikingatida vägen. Finska viken, Ladoga, Volkovfloden söderut mot Kiev. Ja, det där är ju märkligt alltså. Mm. Det där är märkligt. Det, ja... Speciellt alltså, helt enkelt. Ja... och... ja... USS Texas är snart färdigrenoverad förresten. Det, det gäller sådana här skepp nu igen. Signalvärden. Mm. Konstigt alltså. Och, och sen kommer Kadhammar in i det här alltså. Och, och Sverige älskar aktier mer än barnen. Ja, han skrev ju om mig eh, indirekt då redan 2003. Alltså att jag inte var, alltså min personal, då, inte var så där våldsamt pigg på att lera sig med, ja ska vi säga, kriminella element på det viset. Nej. Det var ju så. Mm. Nu kommer den här alltså. I helgen kom den sensationella nyheten att investmentbolaget Mellby häver försäljningen av skolkoncernen Akademia eh, Academedia med 83 000 elever i 330 skolor i Sverige. Affären var undertecknad och klar men i fredags bad Mellby Gårds VD Johan Andersson ångerfyllt att köpet skulle gå tillbaka. Ägarfamiljen Andersson hade sålt alla sina aktier i skolkoncernen till finansmannen Roger Akelius för 1,7 miljarder kronor Han blev därmed största ägare med 25 procent av aktierna. I, och i praktiken den som skulle bestämma över bolaget. Kelly sa i medierna att han ville satsa stort på skolan och slopa utdelningen till aktieägarna. Vinsten skulle investeras i skola och undervisning, inte betalas ut till privata ägare. Han är för övrigt emot eh, aktieutdelningar i en verksamhet som finansieras av skattepengar. Dels blir det bara småpengar, säger han när jag talar med honom på telefonen Det räcker inte med att spara på administrationen några kronor per skol skolmåltid för det ska bli någon vinst att tala om. Man, man måste klämma ur, squeeza skolan ännu mer för det ska bli intress intressanta pengar för en kapitalist. Och, och det vill inte Akelius göra. Alltså. Han sa dessutom att han tänkte skicka hundratusen lättlästa klassiker till eleverna. Ann Franks dag dagbok kan ju vara Eh, värd att, att ta som exempel på någonting som är skrivet på ett sätt som det inte är redovisat. Och, och Däremot då Jack Londons underbara skri, däremot underbara, eh, Skriet från vildmarken. Akelius sa att han skulle satsa på, på att Sverige eller så att Sverige hamnar högt i den internationella PISA-undersökningen över kunskaper igen. Marknaden reagerar omedelbart. Värdet på aktierna minus 15 procent i onsdags. Och Detta är ett land som höjter om hur mycket vi älskar barnen. Mm. Ständigt tjatar politiker och företagare om hur mycket vi bryr oss om de små eh, tidningarna publicerar rank Rankningar om, ja, som visar hur, hur bra vi är. Ibland är vi det barnvänligaste landet på jorden och ibland är tredje. En gång halkar vi ner till tionde plats. Det var hemskt. Och hur kan vi vara så långt ner när vi är bäst? Eh, strax kravlar vi oss upp, oss upp igen. Ja. Mm. Malmö ska bli Sveriges barnvänligaste stad har Malmö sagt. Norrlands kommuner tävlar om vilken som är barnvänligast. Västerbotten ska bli Sveriges barnvänligaste län har Västerbotten sagt. De barnvänligaste stadsdelarna i Stockholm är analyserade och presenterade Grundal och Tegelhagen-Silverdal. Vi disslar FNs barnkonvention som säger att barnets bästa ska beaktas i alla beslut som berör barn. På Mellby hemsida kan man läsa alla barn har rätt till utbildning, alla barn har rätt till en tro. Rätt till att en tro på framtiden. ha. Vi på Mellby gård vill hjälpa till och Ja, förse utsatta barn med trygga, varma, utvecklande sammanhang. Därför borde ägarfamiljen Andersson ha jublat när den nyägaren ägaren Akelius ville använda vinstpengar till barnens utbildning. Det borde ha varit särskilt glädjande eftersom det står på Academedias hemsida. Fokus för oss är att utveckla människor och målet är alltid att alla ska lyckas. Bolagsvisionen enligt samma hemsida Ja, Academedia ska leda utvecklingen av framtidens utbildning för att lyckas med det arbete vi ständigt, för, är vi ständigt för att utveckla våra verksamheter och hela tiden bli bättre. Roger Akelius vill inte bara slopa axeln. Han sa att de miljarder som redan tjänas ska gå till utbildning. Kan en ägare ha en mer hedervärd, innan han skrev hedervärd, men en mer hedervärd inställning? Om vi nu ska ha privatägda skolor? Ja. Men Mellbygårds vd Johan Andersson ringde till Roger Akelius i fredags och sa att han har fått klagomål från aktieägare och akademedias ledning. Johan kände det som att han lurade sina vänner och kände att hans heder försvann när han fick klagomål från aktieägarna, säger Akelius på telefon från Spanien. Johan Andersson skickade ett sms till mig, i ett flygplan över Atlanten. Han skrev att Han fick signaler från olika håll, ja, från vissa aktieägare. Alltså. Roger Akelius har gjort något eh, som det barnälskande friskolesverige aldrig hört talas om. Eh, ja, något till barnälskande Sverige där våra härliga ungar alltid står i centrum, inte brytt sig eh, så särdeles sär, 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 mycket om. Vad konstigt. Den nya ägaren tänkte satsa på barnen. För vi älskar ju bara en sak med den barnen. Aktiekursen. Mm. Ja, tänk så det kan bli. Ja... Det gick inte att vi skulle ha en intervju sen när han när var på tapeten. Alltså det hade blivit för mycket. Alltså jag hade väl egentligen inte haft så mycket att säga om jag hade fattat då redan att det där var ju nåt konstigt. Alltså. Mm. Men han ser ut att ha begripit en del nu. Så är det ju. Vi är en nation i förnekelse. Ja, det är en fallande nation, skriver Donald Trump på sin plattform Truth Social. Och ja, han skriver att Ja, Aleksej nu gjorde honom mer medveten om vad som försiggick i USA. Han skriver att öppna gränser, riggade val orättvisa domslut förstör landet. Ja... ja. Mm. Säger han egentligen då att den djupa staten har funnits i Ryssland? Alltså? Jag vet inte. Det, ja. Det kanske varit så. Jag vet inte. Nej. Mm. Han kommenterar inte Putin i alla fall som vanligt. Nej. Ja. USAs förre talman Nancy Pelosi sa på säkerhetskonferensen i München att Putin är en väldigt, väldigt ondskefull man. Alltså mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga, men det är, är säkert bra som de säger. Eller inte. Mm. Brasiliens president, Luiz Inácio Lula da Silva, bannlyses i Israel. Han blir personen om Mm. Ja, det där vet man ju inte riktigt. Jättemärkligt kanske. Eller? Och, och ja, någon gång har han sagt så här när tredje världskriget redan börjat och det här kriget ja, river sönder Brasilien, Latinamerika och, och praktiskt taget hela tredje världen. Ja. Istället för att det är soldater som dör så, dör, så är det barn. Ja, konstigt. Det är ett krig som gäller tredje världens skulder. Mm. Ja. Och, och vad ska man säga? Vårt huvudvapen i det här kriget är ränta. Ja. och Det är ett vapen som är mer dödligt än atombomber. Ja och mer förfärande än laservapen. Mm. Ja, alltså det är ju konstigt allt det här. Det är det ju. Faktiskt. Eller så är det ju inte så konstigt. Nej. Mm. Och ja, tysk vapenjätte undertecknar avtal om att göra granater i Ukraina. Det är Rheinmetall alltså. Gamla IG Farben-fasoner alltså. Mm. Ja. Och, och Maria Sackarova sa jag har en stor förfrågan nästa gång vi intervjuar företrädare för Kiev-regimen som kommer att prata om hur västerländska intressen kommer att bygga vapenfabriker på Ukrainas territorium. Be dem då att klargöra koordinaterna. Mycket viktigt alltså. Mm. mm. Man vet ju inte. Och ja, det här vi har pratat om det här med, med hur man har genmanipulerat vetet då att i början på 30-talet var 16 värt och sen 1945 då ungefär så var det 45 värt och det är lätt att komma ihåg. Alltså, sådär. Och ja... Det här var en artikel i Aftonbladet. Den här blev ju väldigt populär då. Sådär och... Ja. Vad vi stoppar i oss. Mm. Jag kommer ihåg när man sa det från början att vinstmaximeringsintressen ju kommer inte att göra oss friska, de kommer att göra oss sjuka. Mm. Det är så. Förr eller senare alltså. Mm. Och ja, tyst i Storbritannien om operation med Bridge, alltså den sjukliga prins Charles som ser ut som sin mor. Dessutom på den här bilden. Det tycker jag är lite lustigt. Och som sagt, det vet man ju inte om eh, lille Harry då tycker att det här med klarläggande av DNA-kopplingar kan vara något. Då. Mm. Det skulle ju bli lite, lite tokigt då för monarkin. England. Mm. Han William där, han verkar upptagen med familjen. Alltså han, han verkar liksom precis som att han ska satsa där. Ja. Ja, och Harry är avsagt. Mm. Men det var så för att ingen skulle ha några oråd. Mm. Nu närmar han sig pappa igen. Ja. Och Ukraina verkar ha använt kemiska stridsmedel. Mm. Ja, vad ska vi säga? Och Sergej Lavrov har varit på Kuba. Ja. Det trummas upp. Kristersson lovar tuffa tag mot oansvariga föräldrar. Ja. Det hemliga skuggspelet för att byta ut Biden har nu börjat. ja Utåt sett har Joe Bidens partis fulla stöd inför höstens president på de bakom När han nä, nä, förbereder sig för att kunna byta ut en 81-årige presidenten. Ja. Men han kanske inte läser Aftonbladet. USA varnar Kina för att dumpa industriöverskott. Det skulle ju eh, liksom minska priser. Skulle bli deflation då av det? Eller hur menar de? För det måste ju vara prisminskningar, eller? Eller? Ja, jag vet inte. Ja, som sagt, det är... Mm, åklagaren som är släkt med gängledare borde inte få arbeta operativt, säger Ojsan Skojsan. Ja, nej, det kan man ju tycka faktiskt. Det börjar ju bli lite sådär nu med allt det här. Ja. Och, och Heidelbergs... Cement då, det här, Heidelberg Materials cementfabriker sliter då utreds då av MSB som riksintresse för totalförsvaret. Men egentligen är inte det där en enskild eh, företeelse alltså? Ett enskilt vinstmaximeringsintresse? Ska Sverige försvara det där? Ja, men De kan ju sälja sin jävla betong var de vill. Ändå. Eller är det helt plötsligt så att staten ska bestämma över den där då? Mm. Att då, då, då försvinner deras ja, affärsrättsliga kraft helt enkelt. Ja, jag vet inte hur det där fungerar. Men jag, jag tror att det kan vara så. Och ja, det, det, det är naturligtvis speciellt, det får man ju säga alltså. Ja. Och, och Ryssland snart tillbaka nära Sverige i Svenska Dagbladet. Men, men Donald Trump han älskar ju Sverige säger han och dessutom har han lanserat Gyllene skor också. Mm. Ja. 74, 84 och ja, 2004. Och. Eller 2024 kanske? Ja, man vet ju inte riktigt faktiskt. Det, det, det är ju lite speciellt får man säga. Mm. Helt otroligt är det. Och det är klart att det kan vara svårt nu i det här läget för många. Som vill bara ha liksom det enkla, platta, raka, kort, rakt, enkelt. Mm. När det nu visar sig att det här är ju inget av det. Inget alls. Det är gjort för att göra idioter eller i bästa fall nyttja idioter av befolkningen. Ja. Och det har någon tänkt ut. Mm. Faktiskt. Ja, lite speciellt kan jag tycka. I det här läget. Mm. Och jag är glad för att ni faktiskt ser det här för vad det är. Det stora problemet är inte att de inte har en examen. Det är inget problem alls. Alltså. Det stora problemet är att de upprätthåller det här systemet. Mm. Det är det stora problemet. Mm. Man kan till och med säga så här att det är lite grann som... Ja, man säger så här att det är sällan den man tror bestämmer som bestämmer i sådana här obskyra sammanhang. Det sitter någon liten uh, anspråkslös figur några rader bak i församlingen. Mm. Sådär alltså. Och det har, så har det varit även inom socialdemokratin. faktiskt. Det har funnits de som har bestämt väldigt, väldigt mycket och, och inte alls varit särskilt framträdande. Sådär. Mm. Faktiskt. Det har det funnits. Mm. Ja. Men nu verkar det tunnsått. Jag tänker att de ska byta lokaler bara. Sådär. Ja. Ja vi får se vad det blir av det här och, och att det blir av det kan vi ju vara helt säkra på. Hur hur mycket dramatik det ska behöva bli. Det vet vi inte än alltså. Mm. Mm. Att vi kommer behöva förvaltningsassistans under lång tid får vi nog anse som rätt givet. Ja. Mm. Att det svenska rättssystemet är en del av kommande stora förändringar. Det kan vi nog också vara rätt förvissade om. Mm. Att de här företagsstrukturerna som har verkat styrande av det här landet under ja, eller sedan mitten på 1800-talet, i alla fall egentligen innan också med det här med kungahuset och det där. Alltså, alltså 1792 kan man väl i alla fall säga då. Mm. Och egentligen långt tidigare också. Så. Ja, det är ju vad det är nu. Och. Vi kan ju titta oss omkring och konstatera att jag åt vilket håll vi än vänder huvudet så. Ja. Det kommer liksom där. Hela tiden. Hela, hela tiden. Och med det, kära vänner, så kan väl vi anse att vi har kommit igenom den här piglördags-sändningen. Och ni ska ha det största tack som vanligt för allt ni gör i det här. Ni är helt fantastiska. Och man... Och eh, Ja, det är er väl förunnat att få uppleva den tid som vi har framför oss. Mm. Faktiskt. Ni är fantastiska och eh, jag, ja, vi hörs senast på fredag. det är dags för ett fredagsmys. Med det önskar jag er en trevlig piglördagskväll. Hej!